Thank you.
Käännä liitti kenestä vaihtaa. Tar ledning med 1-0 och mot utvärlden nummer 10, Edwin Colliander Nelson. Nesund går ifrån till 2-0 och målskytt den här gången var Niklas Johansson. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Ja, det är så att vi går ifrån till dig 3-0 och det är målskytt nummer 11, Jonathan Wexell. Ja, då tackar vi de båda lagen för en trevlig match och Jesus som vinner med 3-0 över Landskro. Matchens spelare blir nummer 9 i Jesus, Oliver Henriksson. Vi ber också målvakten i Landskro att komma upp en sväng och prata lite här på vår TV som ju läggs ut på webben. Nästa match är då VTN GIF som möter Stensjön. VTN GIF brukar spela bra, styrkan och gör det idag också. Och följaktligen så är det Stensjön i GIF. Ja, det blev ju förlust nu i premiärmatchen här mot Näsunds IF här. Hur, du är ju målvakt här, hur kändes matchen? Vi gick ut, vi sa att vi skulle försöka gå ut och vi har inte tränat så jättemycket. Så vi går ut med självförtroende och vi har några killar som är väldigt tekniska. Man kanske såg när man satt på läktaren. Sen gick vi kanske ut lite för hårt tempo. Och det var det som straffades de sista 3-4 minuterna. När de gjorde 2 raka på en halv minut. Och jag fick lite mer att göra också till slut. Och även i andra då, så på slutet så var vi ju väldigt trötta. Då hade de nästan allt spel. Vi stack väl upp någon enstaka där. Så det var lite helt orättvist, men i förutsättningen tycker vi gjorde det bra. Vad beror den här tröttheten på då? Var det att ni gick ut för hårt eller? Det var att vi gick ut för hårt och lite för dålig fysisk träning också. Jag hade tränat med en 2-3 gånger ihop. Började för innan jul och vi skulle nog haft lite mer fysisk träning i grunden. Kan det vara så att ni gick ut för hårt och att ni ville för mycket i början? Ja, det var nog lite så liksom. Folk ville gärna visa, så är det självklart.
så att förhoppningsvis har vi lärt oss till vi möter Midland United. Kanske inte riktigt så hårt tempo. Men kanske inte de heller håller. Så vi får se då att det är där. Och sen så ska vi vaska om lite grann också. Vi pratade igenom att nu är efter matchen och sånt. Så det blir kul att möta dem. Men hur ser laget nu då på fortsättningen av turneringen? Går vi till kvartsfinal så är det ju en bonus självklart. Det har vi inte räknat med, men visst, det vore jättekul. Självklart. Och nu är ni ju här då i Vetlanda i Champions Cup här. Hur känns det att spela den här turneringen? Jag har ju varit med många gånger här. Förr hette det ju KM då liksom, men spelat i Karlsberg innan och sånt. Och det är kul, för det är ofta mycket folk. Det är jätteroligt faktiskt. Kolla, och sen så är det är helt annorlunda spel inomhus. Det var någon som sa att hon tyckte att 10 minuter kändes jävligt långt. Och det är det, för det är väldigt högt tempo liksom. Och sen är det stopp, de stannar ju tiden, det är ju effektiv tid också. Men visst, det är ju helt annorlunda nu ute. Det är det ju liksom lite mer teknik och närskott. Och man får jobba hårdare som målvakt, helt klart. Vad vet brukar man inte vara när man spelat utomhus alltid. Då får jag önska dig och ditt lag fortsatt lycka till i turneringen. Tack så mycket. Tack.